Mattsson som vann dressyren igår. Vi ska ställa fem snabba till henne. Bäst nykomling i TV-serien? Det var en svår fråga. Jag kollar väldigt mycket på Grey's Anatomy. Och Orange is the New Black tycker jag är väldigt bra också. Ja. Tävlingar på hemmaplan eller bortaplan? Det är ju allt extra kul när jag är på hemmaplan, för då är publiken så bra. Så det måste jag säga. Ja. Vad är det bästa med att de har det är nog också att publiken är så pass bra. Det är en helt annan stämning när man tävlar hemma och får rida inför sin hemmaplan. Så det är nog det. Vad är det som du har gjort? Jag har gjort en helt pinsamma saker, men jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vad det pinsammaste är. Jag tar och hoppar över till nästa. Det bästa hästminnet. Oj, det måste nog nästan vara när jag fick min första ponny när jag var 6 år. Det var väldigt, väldigt bra. Jag hade tjatat väldigt länge på mamma, men till slut så fick jag det. Ja, det var allt från oss. Tack och hej!